Den isländska framgångssagan fick inget lyckligt slut i romantikens huvudstad där Frankrike på Stade de France demolerade det isländska försvaret fullständigt. Och med 4-0 i ryggen efter första 45 blev resten av matchen en transportsträcka. Trots det tvära slutet så kommer det som Lars Lagerbäck och Island har också kommit alltid att minnas som en bragd. Och en storslagen hyllning väntar både från den svenska tränaren och laget när de kommer hem till lön. Den isländska vulkanramsan har hyllats stort men tv-profilen Filip Hammar dissar hela konceptet. Det där finns äh, såna pajasgrejer. Inför semifinalen mot Frankrike råder det en skadekris i det tyska landslaget. Sami Dira och Mario Gomez missar semifinalen och Bastian Schweinsteiger ser ut att göra den skadade duon sällskap. Jonas Erikssons önskan om att få en match långt in i EM turneringen blir verklighet. Den svenska domaren kommer tillsammans med sitt team att döma semifinalen mellan Portugal och Wales.